Sedan ska jag här då avläsa lösningen och visa algebraiskt att lösningen är korrekt. Jag tittar var någonstans de här två skär varandra och det är ju här. Sådär. Och vad är x-värdet? Då tittar jag. Det är 6 och vad är y-värdet? Ja, Det är 4. Så lösningen är då x lika med 6 och y lika med minus 4. Så där har jag min lösning. och Sedan ska jag kontrollera om den stämmer. Så då ser Jag här då jag tittar på min vänstersida. Här. Så jag tittar på y är lika med minus 0,5x minus 1. Jag vet att eh, vänsterledet här. Det är ju detsamma som y värdet så det är lika med minus 4. Och så ser jag högerledet här. Det är då minus 0,5 multiplicerat med x värdet som är 6 och så sen tar jag då och subtraherar 1. Så då ser jag minus 0,5 multiplicerat med 6. Det är detsamma som minus sedan ska jag dra bort en till så det här är minus 4. Så vänsterledet är lika med högerledet där. Sådär. Och så sen så tar jag den andra ekvationen. Y är lika med minus en tredjedels x subtraherat med 2. Och så tittar jag på vänsterledet. Det var ju då minus fyra. Det är samma som y-värdet. Minus 4. Högerledet. Är då detsamma som minus en tredjedel multiplicerat med 6, så minus en tredjedel multiplicerat med 6 subtraherat med 2. Det här är då minus 2 minus 2, så är det lika med minus 4. Så vänsterledet är lika med högerledet. Så eftersom jag får samma y-värde i båda de här. Ekvationerna när jag sätter in x-värdet 6 så måste den, de här två punkterna sammanfalla. Alltså skär linjerna varandra och lösningen är korrekt. Så lösningen är korrekt. Så där.